Tjenare, kära vänner. Alltså jag är så trött, jag ser så sliten ut. Och alltså det känns typ som jag så här har festat i typ 4 dagar. Och jag är jättebakis, men så är inte fallet. Mitt hår är också jätteäckligt. Jag tänkte först att jag skulle tvätta det nu på morgonen. Men vi kommer troligtvis gå till gymmet ikväll. Så ja, då tvättar jag ändå det ikväll. Nu är mitt kaffe färdigt. Fy fan varmt. Alltså igår var jag uppe så länge och det var inte bra. Men Madeleine var här och vi åt tillsammans och sånt här. Vi gjorde så här nudlar och vi hade typ så här dumplings och dim sum och massa grejer. Vi åt en jätteäcklig efterrätt. Men det var jättetrevligt. Men de var här till typ 10. Hej! Och sen efter det så skulle jag och Sebbe gå och lägga oss och sånt här. Men vi var inte så trötta. Sebbe somnade i alla fall innan mig, men jag var vaken jättelänge. Jag kunde verkligen inte somna. Och jag så här snubblade in på Sandra Lindas gamla vloggar från typ 8 år sedan. Så jag hade den så här värsta nostalgitrippen i natt. Alltså jag tycker bara att hon är så himla rolig. Hon är verkligen en sån här person som man bara så här blir på jättebra humör av när man tittar på hennes vloggar. Och det blir verkligen så här nostalgi gånger 100. För att jag tänker också tillbaks på så här perioden när jag tittade på de vloggarna. Så det var kul. Men jag somnar väldigt, väldigt sent. Alltså både jag och Sebbe är så trötta och säga just nu. Och har varit alldeles för länge. Men jag tycker så himla synd om Sebbe, för liksom han måste ju gå upp på morgonen och gå till jobbet. Och han är så trött och seg. Och jag tycker så synd om honom. Så idag så kanske det inte blir så jättemånga knop gjorda. Men alltså ni får hänga med ändå. Vi kör en så här chill dag tillsammans. Och ja, jag vet att jag behöver sortera tvätt i alla fall. För det är så kul. Det är min favoritaktivitet att göra. Sortera tvätt. Jag älskar det. Överallt annat här i världen. Dessa byxorna, ser ni? Det här är Sebbe, så jag brukar låna dem, men alltså hela jävla skrevet är helt öppet. Okej. Jag tror inte det här är så bra. Nej. Jag bytte till leggings istället, för alltså det där hålet i byxorna har blivit väldigt stort. Jag tror vi bara slänger dem faktiskt. Men jag ska ta mig an tvättkorgen. Vi får se om jag orkar ta allting. Men det här är 3 maskiner tvätt. Så det är bara till att köra igång och vika ihop allting här. Och det här är perfekt timing. Ifall någon av er också har massa tvätt som ligger och behöver bli invikt. Ta tag i det nu. Så gör vi det tillsammans. Några av er har både kommenterat här på YouTube och skrivit till mig på Instagram och frågat om jag inte kunde prata om hur jag och Sebbe får vår relation att fungera. Relationsråd. Och det känns så himla konstigt. För jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Och jag har tänkt så här bara, amen, jag har typ inga råd att ge. Men sen samtidigt så tänkte jag lite på det och så tänkte jag att jag har ju lärt mig jättemycket under de här åren som vi har varit tillsammans. Så något har jag väl ändå att säga. Jag och Sebbe, vi träffades när jag var 19. Vi blev tillsammans när jag var 19. Så alltså vi har ju så här, vi har spenderat hela vårt vuxna liv tillsammans. Åh, jag hatar att ta på såna här. Nej, men alltså så här, innan vi blev tillsammans så alltså så här synen som jag hade på
ett förhållande liksom så här mellan en man och en kvinna var väldigt så här skevt, för utifrån alltså typ vad man så här ser på film och också utifrån liksom så här hur folk i min omgivning, hur deras förhållande och sånt ser ut och liknande, så hade jag en väldigt konstig bild av hur ett förhållande ska se ut. Alltså jag såg liksom så här, en pojkvän för mig var typ, alltså typ en accessoar. Det var som att ha en väska liksom. Det var liksom så här, någonting man skulle ha och så hade man det, men det var, ja, kanske möjligtvis skulle tycka om personen lite. Ja, men det var typ det. För jag tror också det var så här att jag hade också den här bilden av, alltså så här, att det är så många människor som liksom så här kan ha väldigt många förhållanden och kan byta partner väldigt snabbt och så, och för mig, jag hade liksom aldrig kunnat göra det, för att jag kan liksom inte låta in en annan person på typ en djup nivå alls lätt. Alltså jag så här, delar inte med mig mycket av mig själv och det tar, alltså det ska väldigt mycket till för att jag ska vara bekväm med en annan människa. Genom att jag känner så tänker jag att så måste det vara för alla andra också. Och därför kan inte folk riktigt tycka om sina partners, för liksom då kan det liksom inte vara en djup relation. Det var liksom så jag, min tankegång gick. För att jag hade liksom aldrig kunnat göra det på det sättet. Och det var nog lite därför också jag så här fick en väldigt skev bild av, ja, men hur ett förhållande ska se ut. Så ser jag ju inte det alls mer. Och sen har jag väl inte så här direkt haft de bästa upplevelserna innan jag träffade Sebbe liksom. Innan jag träffade Sebbe så hade jag liksom så här sagt till mig själv att jag ska aldrig någonsin ha en kille mer. Jag var så trött på det. Sebbe visade verkligen alltså hur det ska vara när man har ett förhållande. Liksom, ett förhållande ska inte vara jobbigt, det ska inte kännas som typ en syssla eller som någonting man måste känna att man måste lägga ner. Alltså självklart man måste lägga ner tid och energi, men det ska liksom inte kännas jobbigt och det ska inte kännas som att man så här behöver ta energi från något annat för att få det att fungera, och man ska heller inte känna att man ger mer än den andra, utan det ska kännas som att båda två ger lika mycket och ska vilja det lika mycket. Liksom Sebbe har alltid varit sånt, så här att han har ju alltid gett mig liksom 100% uppmärksamhet. Han har alltid varit jätteintresserad i allt jag gör och liksom så här velat göra saker med mig, oavsett om det är saker som han är intresserad av eller inte. Och han har alltid tagit sig tiden till att liksom vilja träffa mig och jag kommer med förslag på saker vi kan göra tillsammans, och liksom så här tagit initiativ till att vi liksom ska ses och liknande. Vi båda två vill träffas lika mycket. Självklart, alltså så här, vårt förhållande är inte perfekt. Vi bråkar, vi är oense, vi har dagar där vi kanske inte tycker om varandra lika mycket. Men det är lite så det är. Alltså så här, om man lever med en människa konstant, man bor ihop, självklart kommer det uppstå konflikter. Och man kommer tröttna lite på varandra och kanske bli lite oense, för det är liksom bara naturligt. Det är ganska konstigt om det inte händer, tycker jag. Vi har liksom inga allvarliga bråk. Och det är inte så här att vi går runt och är liksom arga på varandra i flera dagar. Det är typ så här, vi kan vara arga på varandra i max en timme. Sen är vi vänner igen och sen minns vi inte ens då vad vi har bråkat om liksom. Men vi var helt klart väldigt mycket mer oense, alltså i början av vårt förhållande. Alltså vårt förhållande, när jag ser tillbaks på det,
Så, alltså det var inte bra. Och alltså den största anledningen till att det inte var bra, alltså det var mitt fel. Alltså jag var en hemsk människa. 99% av alla alltså konflikter eller bråk som vi hade var liksom på grund av mig. Alltså så här, jag hade väldigt många dåliga beteenden och jag, alltså så här, jag var väldigt elak. Alltså så här, när jag satt tillbaks på det. Sen har jag liksom så här ändrat på det. Jag har inte fortsatt med de beteenden, utan jag har liksom, jag har jobbat på mig själv och jag har fått bort de beteendena. Det är ju sånt här man liksom får med sig från hur man är uppväxt och ja, men liksom så här vad man har lärt sig från sin egen familj och liknande, och det är sånt jag har behövt bearbeta för att liksom komma ifrån såna beteenden. Och sen alltså så här, jag och Sebbe, alltså åren vi har varit tillsammans har ju också varit liksom så här typ de jobbigaste åren i våra liv. Alltså vi har verkligen haft max jävla otur med allting. Alltså det har verkligen inte varit en dans på rosor. Vi har liksom alltid, allt tråkigt man typ kan råka ut för har vi råkat ut för. Och såna här grejer som liksom verkligen så här sätter press på en relation och gör att man ja men bråkar och går isär. Alltså det är såna saker vi har fått gå igenom. Vi har liksom så här typ hela tiden haft en ganska tuff situation liksom ekonomiskt och liknande, och vi har verkligen haft max otur med våra jobb och att vi liksom har blivit sjuka och liknande. Alltså det har verkligen varit så här, allt jobbigt som kan hända har verkligen hänt. Så vi har liksom, vi har gått igenom väldigt mycket tillsammans. Liksom mer än vad många andra liksom inte ens får uppleva på ett förhållande i typ 40 år. Så alltså vi har verkligen så här, jag känner verkligen så här nu att vi kommer liksom vara tillsammans hela livet. Alltså om det inte är så här att någon skulle alltså bestämma sig, eller man bestämmer sig för det, men om någon av oss typ skulle tappa känslor för den andra, det är väl det enda. Men alltså det är ingenting som kan hända som så här skulle kunna förstöra vårt förhållande, för vi har verkligen så här, vi har gått igenom allt jobbigt tillsammans. Det är ingenting som kan äventyra det liksom. Det som jag har lärt mig i alla fall, det är att man måste kommunicera med varandra. Och det är någonting som jag har fått jobba på jättemycket. För att alltså innan vi blev tillsammans, jag har verkligen varit en sån här person som liksom så här, jag visar aldrig känslor, eller gjorde inte, visade aldrig känslor. Jag har liksom haft den här att typ om man visar känslor så är man liksom svag, och så här, jag har inte kunnat gråta framför folk. Den enda personen som jag så här har sagt att jag älskar, alltså jag har sagt det till dig, till Sebbe, och när jag skulle säga det första gången till honom så var alltså det var jag kunde inte alltså så här uttrycka känslor för andra människor, typ säga att man tycker om någon eller liknande, så här, jag kunde inte det, så här, alltså jag kunde liksom inte visa för Sebbe att jag tyckte om honom. Alla sådana saker har jag ju liksom fått lära mig som vuxen. Men alltså så här, det viktigaste är liksom så här, att man kan prata med varandra och att man kan berätta vad som helst. Alltså jag kan berätta allt för Sebbe och han kan berätta allt för mig, och att man liksom så här bara kan säga vad man känner och förklara varför man känner på ett visst sätt och varför man typ har reagerat på ett visst sätt eller så här. Och då får man liksom så här förståelse för varandra, och det är mycket lättare att lösa saker. Och så här, när man pratar med varandra och har en öppen dialog med varandra, så kan det liksom heller inte uppstå några missförstånd där man liksom så här, alltså det värsta man kan göra är ju så här gå och grubbla själv på saker i
flera dagar eller flera veckor och inte ta upp det man stör sig på med sin partner. För då hittar man bara på egna scenarier i sitt huvud som inte ens behöver stämma. Exempelvis, min partner har inte kanske pratat med mig lika mycket på senaste tiden, och så går man och tänker och bara, men det är för att den personen inte tycker om mig och jag har gjort någonting fel och bla bla bla. Och om man då inte kommunicerar så kan man ju liksom inte få reda på att men det kanske är för att den här personen har jättemycket på sitt jobb just nu, är jättestressad och inte orkar tänka på något annat än det. Men då går man själv och liksom sätter sig själv i en jättedålig situation som inte ens existerar. Så alltså så här, prata om allting och ta upp det direkt. Man ska inte gå och grubbla på saker själv, utan man ska prata om det tillsammans. Man ska vara snälla mot varandra, liksom så här, bara för att man är tillsammans med någon så gör det inte en rätten att vara elak och ta ut sina känslor på den andra. Där är ju så en stor skillnad också på mig och Sebbe, för Sebbe är en, alltså så här, det ska väldigt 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 mycket till för att han ska bli liksom arg och irriterad på mig. Alltså jag blir det så här. Men han är väldigt mycket mer lugn och sansad på det sättet. Så jag själv försöker alltid liksom så här bara tänk efter en extra gång innan jag reagerar. Och tänka på, är det här ett bra sätt på att reagera på? Är det här liksom nödvändigt? Oftast nej. Låt bli. Och sen liksom så här, självklart det här med att man ska ju faktiskt tycka om den personen man är tillsammans med. Och ja, alltså så här, jag trodde liksom så här riktigt att man gjorde inte det med sin partner. Jag tänkte så här, man har en partner typ som en accessoar och sen så har man sina vänner som man liksom så här tycker om. Alltså så här, jag och Sebbe är verkligen, alltså vi är bästa vänner. Vi har alltid skitroligt tillsammans. Vi tycker egentligen inte om liknande grejer. Vi har väldigt olika intresse och liknande. Men vi har alltid skitkul tillsammans. Och vi kan i princip göra vad som helst. Och det är roligt. Kolla Selma här. Hon älskar att sitta i tvättgården. Nu glömde jag bort den röda tråden här och vad jag pratade om. Vad har jag mer för tips? Att man liksom så här, man behöver ha mycket empati liksom mot sin partner och förstå att den liksom också är en människa med känslor och behov. Och att det liksom är väldigt viktigt att man också så här kan prata om hur man känner och tycker, och om man mår dåligt eller om man är ledsen över någonting eller vad som helst. För så här, Sebbe har alltid varit så här jättekänslosam person liksom. Och haft jättelätt att visa sina känslor och alltid varit så här väldigt direkt och direkt berättat liksom hur han har känt och liknande. Och så var jag absolut inte. Jag har ju liksom fått lära mig att göra de sakerna. Och det har ju absolut gjort att jag är en väldigt mycket bättre person nu för tiden än vad jag var för. Jag tror också det är väldigt, väldigt viktigt att man liksom så här har sina egna hobbies och grejer som man tycker om att göra själv. Alltså även fast man tycker om varandra jättemycket och man älskar att umgås och bla bla bla, så tror jag det är väldigt viktigt att man också har sina egna grejer. Liksom så här, ens partner, jag förstår om ens partner liksom är så här hela ens liv, för så är det liksom för mig, hela mitt liv är typ så bara. Men jag är fortfarande liksom en egen person utöver honom. Alla mina intressen är liksom inte våra gemensamma intressen. Allting jag gör här i livet är inte det vi gör tillsammans. Utan jag har massa hobby som jag tycker om att göra som liksom han inte är involverad i och som han hatar. Och samma sak där, han har massa saker som han tycker, eller ja, så många hobby som inte Sebbe, han är
normala, inte som jag har 3 miljoner hobbies. Men så här, han har sina grejer som han tycker om, som jag hatar liksom och absolut inte vill göra. Så att vi har liksom så här saker som vi gör på egen hand. Och att vi liksom så här, vi kan göra saker på egen hand. Alltså så här, jag hade absolut inte... alltså jag hade inte haft några problem med att typ så här, åka iväg på en resa själv utan honom. Jag hade kunnat ha kul att utan honom. Jag kan åka och träffa kompisar utan honom och ha roligt. Alltså så här, jag har ett eget liv utanför min partner också. Och samma sak med honom, att han kan göra det. Vi måste inte vara tillsammans alltid och göra allting tillsammans. Och sen så tycker jag också att det är viktigt att man liksom gör saker för varandra. Man hjälps åt med grejer. Om jag liksom så här vet att Super kanske har en dålig dag eller liknande, så kanske jag hjälper honom lite extra med något. Det behöver liksom inte vara så här något jättestort, men bara att man liksom hjälps åt med grejer och så här tänker på den andra och ställer upp för den andra och även så här gör saker som man själv kanske inte tycker är det roligaste eller det lättaste. Men typ som jag hatar så här vara ute bland folk och träffa andra människor och sånt, men jag kan ställa upp på det och kan vara med på det och jag kan göra det för Sebbes skull liksom. Men jag tycker också det är så svårt också att så här säga, ja men typ, åh, jag vet inte, att så här ge tips om grejer, för typ allting kan så här tolkas så fel, för liksom om man är med en person som inte behandlar en bra, som är elak mot en och liknande, då gäller liksom inte det här med man så här själv, alltså då är det inte ens eget fel. Om man är med en person som är liksom, ja men rent ut sagt elak och behandlar en dåligt, då är det inte ens eget fel och då är man inte den som liksom borde ändra på sig och den som borde liksom ta tag i sig själv och ändra på sig själv, för att då har man liksom inte gjort någonting fel. Till att börja med, det är fel på den andra personen. Det är därför jag tycker också att ibland det blir så fel när man säger alltså vissa så här relationsråd, för att om man är i en sån situation så kanske man tänker att ens förhållande liksom är normalt och att det är på det sättet och att alla har det så. Och om man då till exempel hör vissa råd eller liknande, till exempel när jag säger att man behöver ha lite empati för sin partner och kanske förstå att den är lite arg ibland och sånt här, då menar jag liksom inte en person som liksom, ja, men alltså behandlar en dåligt. Ja, men tar ut all sin ilska på en eller... Ja, men alltså ni vet. Jag tror nog lite ni fattar vad jag menar. Och då liksom så här, då gäller inte de här reglerna. Då är det inte så. Då är det liksom, då är det din partner det är fel på och det är inte dig och du behöver inte ändra dig. Och för du har säkert försökt ändra på dig själv 1000 gånger och det blir aldrig bättre och det kvittar vad du gör och det blir aldrig bättre. Alltså det är på det sättet, det kommer aldrig bli bättre, för att det är inte dig det är fel på utan det är din partner som är en psykopat. Utifrån det jag har sagt, det är liksom tips till ett förhållande som liksom är ett hälsosamt förhållande. Alltså nu lever Selma life, för nu har hon gått och lagt sig här bland kläderna. Och det vet hon om att det får hon inte. Eller hur? Njuter du, Selma? Du kan få ligga där i några minuter. Sen kommer jag flytta dig. Legistan. Nu får du faktiskt vakna och gå ut härifrån. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Shit.
alltså kan inte ni ge mig tips på personer att följa på typ Instagram och även till YouTube? Alltså jag behöver några nya människor att följa. Alltså det känns som typ såhär, alla jag har följt bara såhär, ja men alltså jag är inte intresserad av deras liv mer. Majoriteten såhär antingen är gravida, har barn, och det är liksom det enda de lägger upp. Och alltså ja, jättekul för er som tycker det är intressant. Men alltså det intresserar inte mig överhuvudtaget. Så här, jag tycker det är bra. För att alltså vissa som delar med sig av sitt familjeliv utan att liksom inkludera sina barn, för det tycker jag inte är så bra. Men ändå berättar hur det är och liknande. Så här, jag tycker det är bra för att då får man ändå en rättvis bild över hur det är att ha barn, och då inser jag att det är absolut ingenting jag vill ha. Men alltså så här, jag är inte alls intresserad av det. Jag liksom så här, jag bryr mig inte. Jag tycker det är jättetråkigt. Så alltså så här, jag behöver nya människor att följa som vars content inte handlar om graviditet och barn. Så kom gärna med tips. Här kom mitt barn. Hej barnet. Det är jättedimmigt. Så man ser knappt ut. Det är dags för lite lunch. Jag har lite kimchi här. Det var Madde som köpte den. Men hon lämnade kvar den. Jag har faktiskt köpt typ så här alla ingredienser jag behöver för att göra egen kimchi. Så jag tänkte att det ska jag göra någon dag. Men jag tror att jag ska filma det. Så att ni får vara med på det. Men jag tänkte bara säga, angående min livestream. Jag har nämnt här innan och sånt här. Men alla tittar inte på alla livestreams. Alla tittar inte på alla vloggar. Ibland behöver jag tjata lite om vissa saker. Men jag kommer bara göra livestreams varannan vecka. Jag har lite så här fått inse att jag hinner inte allting. Jag är bara en människa. Och jag kan inte hinna med allt här i världen. Det blir faktiskt bara livestreams varannan vecka, så att jag så här hinner förbereda dem ordentligt och liknande. Och att jag liksom hinner med att göra alla vloggar och sånt där. Så om det är någon vecka ni undrar varför jag har ingen livestream, då vet ni varför. Mina vinterskor har ju gått sönder. Oj, herregud. Hela sulan har så här ramlat av. Och sen hela den här grejen som sitter runt sulan har också ramlat av. Jag ska försöka limma ihop det här. Så jag har Karlsons klister. Jag har tänkt att jag ska köpa nya vinterskor. Men det känns liksom inte så glant att göra det nu. För nu är det snart, men vår och sommar. Så jag tänker att det gör jag nästa år. Så jag får ha dem här än så länge. Hej! Ska du hjälpa mig? Ja. Det luktar starkt. Det är klister. Och så får jag försöka laga dem så gott som det går. Alltså de har börjat gå sönder på denna sidan också. Så det är verkligen på tiden att kanske skaffa några nya. Det är dags att göra dagens rad på temperaturfiltern. Vi ska se, idag är det 4 grader. Så jag behöver inte byta nyans. Utan jag kan fortsätta på den här ljusblåa färgen. Jag har lite så här kris med filtern. Alltså jag saknar 2 nyanser. För när jag köpte det andra garnet så var de 2 nyanserna slutsålda. Den ena färgen som jag ska ha, den kommer aldrig in i lager. Så jag har ju liksom inte kunnat beställa mer garn. Och den nyansen, alltså så här, jag har inte användning för den än. För att den ska använda på 18-20 grader, och det är liksom inte relevant än. Men
jag vill gärna så här beställa det tillsammans, för det blir ju liksom billigare då. Då slipper jag liksom betala frakt. Så jag vill gärna liksom beställa dem tillsammans. För en annan nyans som jag inte har, det är den här separerande nyansen. När månaden har tagit slut så är tanken att jag ska virka typ 2-3 rader med en så här äggskalsfärgad nyans. För att så här markera att där tog månaden slut och det börjar en ny. Och det är liksom dags för det. Men jag har inte den nyansen, så jag har tänkt att jag ska göra så här, att jag ska ta lite paus i februari och inte virka varje dag. Och kanske ge det typ så här 1 eller 2 veckor. Och hoppas att den där ena nyansen kommer in i lager. Och om den gör det så beställer jag då båda de här 2 nyanserna. Och sen så får jag bara ta igen mitt virkande liksom. Och om det är så att den ena nyansen inte kommer in i lager än, så får jag bara ta och beställa liksom den separerande färgen. Och så får jag beställa senare när den andra kommer in i lager. Men ja, det kommer bli ett litet uppbrott i februari i alla fall. För som sagt, jag vill gärna beställa allt på en gång. Men än så länge ser det ut så här. Jag har typ så här börjat ångra mig lite att jag... Eller jag har blivit lite så här orolig att typ filten inte ska bli tillräckligt lång. Att jag typ borde ha gjort så här dubbelstygn typ. Så att varje rad hade blivit lite tjockare så att filten blir längre. Jag vet inte. Alltså vi får se hur det blir i slutet. Straight out of the blue box. Det är bambuträ som du kan använda till stima. Så vi har gjort sån här dimsum. Jättegott. Jag vet inte, jag har inte smakat. Nej, de är kött i, så Tova kan inte äta dem. Men jag kan lova att det var fint gott. Jobbar. Varför har jag fått 2 skedar? Det var lättare att blanda med 2 skedar. Vi behöver åka och handla, veckohandla. Och sen så Sebbe var sugen på godis, så vi tänkte vi skulle köra till godiskristallen och köpa lite där. Hett upp som vore i Helsingborg. Ja. Eller man har vägarna förbi Helsingborg. Bästa godiset. Bästa godiset. Jag vill ha min mössa. Köpa kom och se, kom. Nej, vi ska ut och leka nu. Nej, stackar. Jag behöver en mössa för att täcka mitt fettiga hår. Sådär. Typ 2. Här har vi båda påsarna. Lite så här blandat. Jag köpte lite så här nyheter som vi ska testa. Grönsaker, bröd. Massa grejer till nästa vecka. Snacks till denna helgen. Vi köpte godis. Ja, och ännu mer grejer så här till nästa vecka. Vi ska ha taco. Sebbe ska ha så här kyckling. Stekt kyckling med tacokrydda på. Och tortillabröd, och jag ska ha ris med lite sojafärs och bönor med tacokrydda på. Och sen ska Sebbe ha spaghetti och köttfärssås till lunch. Så det är det vi har handlat till. Jag hade glömt bort att vi så här har bestämt oss för att byta våra gymdagar lite, för... Och så på fredagar, det blir så himla stressigt. Vi hinner liksom ingenting. Gymmet stänger mycket tidigare på fredagar. Det blir liksom så här, man måste typ kasta in sig maten och springa dit för att hinna innan de stänger. Och på fredagar är typ den enda dagen så här som jag hinner
veckohandla. Efter vi liksom så här har varit på gymmet. Och sen man ska hem och duscha och såna grejer. Och sen iväg och handla. Och så är jag skittrött och sånt. Och jag är inte sugen på att göra det efteråt. Så det är liksom så här, det är en dålig dag. Så vi har gjort om dagarna lite. Så imorgon ska vi dit. Efter vi har vaknat. Och då har jag också tänkt att jag ska tvätta håret efter det. Så jag ska inte göra det idag. För att jag tänkte också styla håret lockigt. Och det är lättare att då tvätta liksom håret tidigare under dagen. Så att det får liksom lufttorka under dagen. Och imorgon ska vi också till Ikea och handla byrån. Och lite förvaring. Så att jag kan fixa med det i nästa vlogg. Borde det bli. Men jag ska ta en snabb dusch i alla fall. Och bara så här duscha av kroppen. Jag har fått en del eksem nu när det har varit så här himla kallt. Och alltså jag har en rolig historia om eksem. Alltså nu har jag inte så här mycket. Det bara kommer så här på några ställen ibland. När jag var 18 så var det så här att jag fick så här superduper mycket eksem. Alltså det var hemskt. Så här, jag gick runt med det ett tag. Men sen var det liksom så här, alltså jag måste söka vård för det här för att... Det var så extremt mycket så jag fick en tid på vårdcentralen, jag gick dit. Jag fick träffa en sjuksköterska. Hon kollade inte på mig överhuvudtaget. Hon kollade inte för att se ens om det var eksem jag hade. Och så fick jag en blankett om eksem till spädbarn. Och så fick jag rådet att jag inte skulle duscha. Och jag bara, men alltså jag måste duscha. Alltså under den här tiden. Jag tränade varje dag. Det hade varit jävligt äckligt om jag inte duschade. Vilka bra tips man fick. Så jag tänker alltid på det. När det så här blossar upp lite eksem. Så tänker jag att jag ska sluta duscha. Liksom så här, visst. Alltså huden blir uttorkad när man duschar. Men... Det är väldigt konstigt att säga till en vuxen människa att man så här, typ ska duscha en gång i veckan. Men jag har ett skitbra råd. Om ni som mig är väldigt torra och det kommer till när man ska smörja in sig med sin body lotion. Alltså förr har jag alltid så här väntat tills jag har varit helt torr. Men alltså gör absolut inte det. Utan när ni så här har kommit ut i duschen, kanske stått ett tag och vattnet har liksom så här fått droppa av lite. Men ni är fortfarande fuktiga, ni ser jag har fortfarande liksom vatten på kroppen. Då ska ni smörja in er, för vatten innehåller fukt. Och om man då tar sin body lotion så låser man in den fukten plus att body lotion återfuktar. Man blir så mjuk och len och inte torr. Det jag upplever också är att... jag behöver inte använda lika mycket body lotion utan jag använder mycket mindre mängd så min body lotion håller mycket längre också. Just idag så ska jag använda den här från Sien som är lite exfolierande också. Så jag lägger typ ut det så här först. Så att jag får ganska jämnt överallt. Och sen så börjar jag smörja in det. Och alltså det här är en game changer. Alltså... Så här, om jag väntar till att huden är helt torr så är den så jävla torr och stram. Så bara jag tar den här mängden och smörjer typ bara här så absorberar min hud direkt. Och jag behöver smörja in mig med så mycket mer kräm. Och jag behöver smörja in mig typ 4 gånger. Så nästa gång ni ska smörja in er och om ni inte gör så här så testa. Jag tror faktiskt inte så mycket godis den här gången. För jag åt godis förra veckan så jag var inte så sugen på godis. Denna veckan. Så jag lät Sebbe gå bananas på det han vill ha. Men jag tänkte välja ut några grejer. Och ta med mig in i sovrummet. För jag tänkte jag skulle kolla på TV där. Alltså de här är goda. De här Delicatoboll nötkräm. Alltså Sebbe har så äcklig godissmak. Han älskar typ så här bara lakrits och sånt. Blaj. De här var nya. En napp. Sen till det snackset som jag ville ha. Egentligen ville ha något annat men de var slutsålda. Så jag tycker cheese crunches. Alltså jag är på sån här cheese crunches besatthet. Alltså det är så jävla gott. Hur gott ser inte det här ut? Här kan ni med sig också. Godis att jag valde. Och jag ska fortsätta virka på den här. Det ska bli en mössa. Och
Jag ska spela in en tutorial på hur man virkar den här. Så om ni är intresserade av det så får ni hålla utkik på min kanal. Det kommer att bli min första så här virkningstutorial. Jag ska bara virka färdigt denna, för att det här är liksom inget mönster eller så här. Det här är bara typ jag som improviserar. Så jag ska bara göra färdigt denna så jag vet exakt hur jag har gjort. Och så ska jag virka en till. Och när jag virkar då den andra så ska jag spela in allting och visa precis hur jag gör. Det är så här ändå ett bra nybörjarprojekt, för det är enkelt att göra och det går ändå liksom relativt snabbt. Nu har Sebbe kommit också. Är du nöjd med ditt godis? Ja. Jag äter lite. Vilket tur. Men det får faktiskt vara hej då för denna vloggen. Glöm inte bort att prenumerera. Glöm inte bort att ni kan bli medlemmar på kanalen. Ja. Så får ni fler förmåner. Som emojis. En jättesöt liten katt bredvid ert namn. Mm. Och massa annat. Ja. Plus att ni har tog möjligheten att fortsätta med YouTube. Ja. Förutsatt att ni har råd med det. Annars ska jag inte betala. Men ja, det var allt. Hejdå!